mina gamla kompisar på väg på äventyr. Dansbandskungarna Lars Kristers slog igenom stort förra året när de gjorde rent hus i SVT:s Dansbandskampen. Albumet Hem till dig som släpptes i februari låg etta på albumlistorna i flera veckor och sålde mer än dubbla platina. Och den 30 september är kostymmännen från Älvdalen aktuella med nya plattan Om du vill. Hur förändrades livet efter att ni slog igenom och blev så här jättestora som ni faktiskt har blivit? Ja, det är helt enormt så mycket roligt vi har varit med om det här året. Alltså. Allsång på Skansen och årets dansband i Malung och ja, allt möjligt. Så det är klart att vi har ju mindre ont om fritid nu, det kan jag säga. Men det är bara positivt, vi har haft så himla kul det här året. Det går mycket myter om dansbandslivet. Måste ni ducka i troshaglet när ni spelar nu? Nej, vi har inte fått några sådana saker. Vi har fått mer nytt och saker som hylsnyckelsatser och kuddar och sånt där. Så att... Varför det tror du? Ja, jag vet inte om de syftar på att våran buss såg så dålig ut så vi fick hylsnyckelsatser eller något. Jag vet inte. Hur skulle du beskriva nya plattan? Rå och tuff. Det är allt ifrån smäktande soulballader till Rolling Stones. Förra gången sålde ni dubbla platina. Känner ni press nu? Det är klart man känner press och vill lyckas lika bra med nya plattan. Förra plattan Hem till dig gick ju otroligt bra. Så det kunde man aldrig drömma om att det skulle hamna på dubbelplatina. Vi var ju jätteglada när vi klarade av att sälja guld. Och jag har svårt att tänka mig att den här plattan ska lyckas lika bra. Men ja, vi ska ju göra vad vi kan nu. Jag måste ringa Carina. Får inte glömma det. Give me a minute.